Okej, nu ska vi få se ett spektakulärt trick av Fabian den fantastiske. Spex. Jag gjorde på dag, jag kanske trillar. Det var mitt trick. Det var ditt trick. Kan jag få se en sån där slide som du gjorde för igår? Ja. Jag måste bara lägga mig ner här. Är du med? Jag är med. Woohoo! Yay! Jag ser inte dina ben just nu.